quizás bastaba respirar, solo respirar muy lento. Recuperar cada latido en mí y no tiene sentido. Ja, träningsmänniskor är vi. Den sög. Ja, sköt en bil imorgon. Idag är det varmt, måste vara 25 eller? Ja, det är stilla. Det är stilla. Eller synd att det är så varmt man är iväg på vinterresa. Ja, där. Dags för käk efter 9 då, lite annorlunda. Innan vi ska gå 9 till innan vi drar till Rom. Ronny gick upp i ledningen på 15 pinnar för Jakens 13. Men det är en öppen match. Och tar vi bort min tur så är vi väl lika. Per Tibom, är det svårt att slå den klubban? Lättast idag. Tibom, nu spelar du bra golf. Ja, det är bra. Det är bättre. Ja, trots det. Nej, men så det funkar till mig ihop med öl. Kul det. Ja, somliga straffar Gud genast. Nej, det var inte min. Nu säger han att det inte är hans boll också. Han har bara tur. Det var inte min. Ja. Åh, fantastiska vyer. Detta är alltså en krater. En vulkan som har varit. Tibom har nu hittat sin boll. Och den ligger ju bättre än den förra, men oerhört intressant. Oj, oj, oj. Jake spelar idag i 2 färgade kinos. Svart rosa. Här checkar vi vår och det blir idag igen en riktig pärla. Granne till hotellet. Så får man kliva neråt och gå under vägen till andra sidan. Nu är det inte fullt här så det kanske blir käk här. Men ett riktigt höjda ställe. Ja, vi avslutar i Gandolfo, när vi heter det. Gandolfini. Gandolfini. Med en restaurang vi käkat på igår. Och nej, det är gott idag, men jag tror att den här kaninen får vara för min del. Ja. Nej, jag tycker du är larvig. Du tar lite kanin som jag ska vi smaka på så. Det tycker jag absolut. Sista intervjun för kvällen. Idag har du varit med om jordskall. Ja, första gången i mitt liv. Ja. Tre puttar, duffar, Rom, spanska trappan och kanin. Kanin, förmodligen. Ja. Sammanfatta läget. Ytterligheter. Men vi har löst det hela. Ja, och när vi stönar över problemen, ja nu, trafik och allt, och bina löd till maten. Och så när vi tittar på det här så är det förmodligen 2 grader regn utan oss. Och då fattar vi inte hur dumma huvudet är. Nej. Och imorgon checkar vi från Gandolfino. Otroligt mysig liten by eller stad. Ikväll var servicen klass, går var toppen. Svårt att förklara varför. Men det är fantastiskt mysigt. Och inte så långt till vårt hotell. 20 meter till de bästa restaurangerna. Så att, så är det. Ha en god natt. God natt, god natt. Har Jaken vid fortsättning till Vienna. Det här är ett spännande land. Mm.
utgångspunkten är att inget funkar. Men, ja, och det ligger något i det faktiskt. Om vi bara pratar maten här, vad hände? Vi kom i 20 i 12. Ja, nej, men då, de börjar ju inte servera lunch med 12. 12, nej, precis. Då är det det som gäller. Och sen beställde vi? Sen beställde vi bröd med lite olivolja, lite salt och lite grejer. Bröd fick vi. så det är väl så långt det har fungerat hittills. Ja, vett etikett på golfbanan? Nej, finns inte. I Sverige så är man ju van att man går ut på sin tid och så håller man en viss ordning. Mm. Men i Italien, det kommer spelare till höger och vänster. Helt plötsligt har man en nya spelare framför sig och sen går de av och sen kommer det någon annan. Så det är, All time high var idag när vi spelade klart nian, att det stod 10 gubbar på. Ja, just det. Tänkte gå ut. Ja, men de släppte ju förbi oss som så, var. Så är det. Ja, man kan... På ett sätt kan man säga att de fattar ju det. Ja. Att de, kommer man och ska spela så släpper de förbi. Så att, inga problem så. Det är lite som med trafiken. Ja. Man kör så fort det går och när och var som helst. Man spelar där det går att spela. Ungefär som man kör i bil. Ja. Man kör där det går att köra. För det var oklart hur många filer det var igår. Ja, det var en egentligen, men det var både 2 och 3 ibland. Ja, precis. Så det är spännande. Det är spännande. Ja. Och nu fortsätter vi samtalet om hatkärleken till det här landet. Vi har fortfarande bara bröd. Så vi kallade till oss en kypare, vad sa vi då? Att vi ville ha olivolja och salt. Jajamän, det skulle man fixa. Och hur länge sedan var det? Ja, det är inte länge sedan. Och ingen mat. Vi fortsätter studien av det italienska samhället. Vi fick ju till slut, maten kom in först. Och då sa vi till om oljan igen och salt och peppar. Fick vi i varje fall olja, inga tallrikar, men olja och peppar. Ja. Och sen gjorde jag något dumt. För en halvtimme sen beställde jag en dubbel espresso och det gjorde du med. Ja. Hur går det med den? Nej, vi har inte fått den här. Nej. Nu har vi ätit lunch 1 timme och 20 minuter. Ja. Det haltar lite kan man säga. Ja. Nej, de har inte bråttom. Nej. Ja, Halloweenfest på gång här i veckan. Inte det man förväntar sig på en italiensk golfklubb direkt. Ja, filmar vi Tibom här, födelsedagsbarnet. Ska han bada eller inte? Bra par 5 år. Ja, så mycket vackrare än så här blir det inte. Dags för sista 9. Vi har spelat på italienskt sätt. Det är folk överallt och några har tid på sig, så att istället för att stoppa ettan spelade vi 10, 11, 14, 15, 16, 17, 12, 13, 18 och står nu på första tid. Och det är gropantrar som är här som vi får se om vi får svänga förbi en annan väg. Ja, resan går mot sitt slut. Vi har 2 hål kvar att spela, Tibom. Ja, lite molnigt idag faktiskt. Ja. Men solen kommer igenom lite grann. Fantastiskt skönt i alla fall. Perfekt golfväder kan man säga. Och idag har du faktiskt spelat bra golf. Ja. Ja. Någorlunda, till och med några hjärnslag som har suttit. Ja. Men det är klart att jag är lite slow starter, så att det är klart att man hade, skulle ju varit ett par dagar till med. Precis. Sen spelade vi en liten annorlunda slinga här nu sista gången. Ja, idag har vi gått the Italian way. Mm. Det vill säga huller om buller. Fullständig anarki. Vi åker till det hålet som är ledigt. Precis. Så har det varit. Grin. Sista slaget. Tibom puttar för birdie på det 18:e hålet. Sista för Italien. Toran anno 2016. 49 år gammal idag. Ska det bli Torans första birdie för hans del.
vi alla, tackar alla tittare som varit med på vår underbara resa. Och avslutar med en liten urlapp här. Med frostigt glas. Ja. Vi kommer förmodligen sommardag gemensamt täcke. Äntligen. Ja, precis. Äntligen. Vilken födelsedagspresent. Ja. Härligt. Nu tar vi en pizza innan vi åker hem. Ja, så är det. Non c'è il profumo della tua pelle, non c'è il respiro di te sul viso, non c'è la tua bocca di fragola, non c'è il